Hej allesammans och välkomna till den här videon där jag ska rensa ut lite sminkborstar. Det har ni säkert förstått. När jag gjorde en stor rensning sist, framförallt på mitt smink, så insåg jag hur extremt dålig jag var på att rensa ut. Så nu ska jag göra ett lite bättre grej. Jag är en borsthoarder, jag gillar att ha mycket borstar, jag sminkar mig väldigt mycket och väldigt så. Det här är ingenting som jag kommer rensa ut med, utan det här är mitt makeupartistbälte. Och jag vet nämligen att jag har snott en hel del borstar från det till det här, när jag har varit lat, när de här har varit rena och jag inte har, ja men du vet, inte hunnit tvätta mina egna eller. Ska jag göra något speciellt, så att en del borstar från det här kommer att hoppa tillbaka till bältet. Men det här kommer jag inte rensa, utan det här är min egen referenspunkt. Plus att ni ska få se vad jag menar med att jag har ett makeupartistbälte. Så den kommer jag att lägga undan tills jag börjar fundera på hur mycket borstar jag egentligen har i mitt kit. Jag har en sån här med fluffiga borstar, någon typ av blending brush till ögonen. Och sen har jag en med lite mer blandade grejer, detaljborstar, platta borstar, detaljborstar, snedskurna borstar. Och de här två tror inte jag att jag kommer rensa ut jättemycket. Och det är helt enkelt av den anledningen att jag använder mer eller mindre alltid dessa. Om jag sminkar mig och lägger undan varje borste jag använt, så använder jag typ mer eller mindre alltid alla. Så de kommer att få vara kvar, typ, men jag kommer gå igenom dem lite då, här ser jag lite som ska dit. Sedan har jag då alla dessa, och ingen person behöver så här många borstar, men jag gillar verkligen sminkborstar. Jag gillar också att köpa sminkborstar, och jag har också liksom gått från lite billigare borstar, som till exempel mina Elf borstar som har varit med i rätt många år, till lite dyrare och finare borstar, som till exempel mina från Smashbox eller Färg och så. Men nu ska vi gå igenom de här för lite för kategori för kategori. Jag tror att jag kommer rensa ut en del, men inte supermånga. Jag tänkte att jag ska lägga undan de som jag rensar ut. För att jag inte ska ha, till exempel här ser ni då, men jag bara tar upp en hög här. Här har du typ 7 borstar som ser likadana ut. Och jag tänkte att jag skulle bara ha några stycken som ser likadana ut, så att jag sen kan plocka fram påsar typ om det är någonting specifikt jag saknar. Men nu tycker jag att vi sorterar upp det lite och kör igång. Då har jag delat upp dem lite. Här har jag stora fluffiga borstar som skulle kunna funka till bland annat puder. Det är ofta puderborstar, men jag använder dem till lite annat. Sedan har jag sånt här som är lite konstigare, alltså till exempel lite mer för contour eller lite mer stippling, det har inte jag så jättemånga. Eller som den här som är väldigt en stor fjäder, jag älskar för övrigt de här från Make the Make. Sedan har jag en kategori som är väldigt lik den här, frågan är om jag ska lägga ihop dem. Det här är liksom detaljborstar, alltså highlighterborstar, typ lik den här. Och allting till lite mindre snedskurna liksom. Allting som är egentligen till blush, bronzer och highlighter. Sedan har jag en jättestor hög med foundationborstar, vilket är roligt med tanke på att jag inte ens använder foundationborstar speciellt mycket. Och sedan har jag 3 stycken lite mer udda borstar som jag inte har så många av. Och det här är alltså mina ansiktsborstar. Och jag vet att den här kategorin kommer vara svårast att rensa ut. Det här kommer nog vara det lättaste, tror jag. Jag kommer helt enkelt göra så här att jag lägger en skål. Det här kommer jag att ge bort. Eller alltså lägga bort liksom. Och här kommer jag göra en med dem jag sparar och sen en med dem mindre. Men de kanske inte riktigt ni ser. För det första vill jag prata om de här. Det här är, båda de här är skitiga. Jag ber om ursäkt, de här foundationborstarna är skitiga. Det är den största från de nya Real Techniques och den minsta. Den här använder jag jättemycket. Speciellt när det är någon lite tjockare foundation eller högteknik. Älskar denna, så den kommer få vara kvar. Den här gillar jag inte, den är för stor. Alltså den här är lika stor som min handflata. Men jag tror att jag ska lägga den här vid mina, alltså jag ska tvätta den först. Men jag tror att jag ska använda den här till kroppsprodukter, alltså typ body bronzer och sånt.
Så att frågan är, jag kanske lägger den borta bredvid så att jag vet att jag ska lägga bort den. Sedan har jag lite olika typer av borstar. De här gillar jag faktiskt ärligt talat inte speciellt mycket. Väldigt sällan jag använder dem, så de får gå. Den här gillar jag, det här är Smashbox Foundation Brush. Jag gillar ju de här verkligen från Sigma, jag ska visa, jag ska bara samla dem. Det här är 5 stycken kabukis ifrån Sigma. De här, nu ska vi se, kom i ett set som jag köpte ganska nyligen. Men sanningen är att jag använder dem typ aldrig. Men frågan är, den här gillar jag, den är väldigt väldigt speciell. Jag har inte använt den så mycket som jag vill, men den får vara kvar. Och det här är min trusty Sigma E, eller F80, och den är bra tror jag att kunna jämföra saker med, för att jag tror att det är många som har testat den här, så jag får väl låta den vara kvar. Men frågan är om de här 3 ska få åka eller inte. Jag känner inte att jag använt dem jättemycket, inte alls faktiskt, men jag skulle kanske vilja göra. Men jag tror jag lägger bort dem så länge. Oavsett så ska de ju tvättas, men jag tror att jag lägger bort dem så länge, så får jag känna lite hur mycket borstar det är kvar. Nu ska vi se, den här från Body Shop tycker jag inte om, eller alltså den är inget dålig, men jag använder den aldrig. Den här använder jag sällan, men det är helt enkelt för att jag sällan använder mina mineral foundations längre. Men den här är perfekt att buffa in mineralprodukter, så jag kommer ha den kvar. Stippling brushes har jag inte speciellt många i min kollektion, så jag känner att jag måste ha det, för det här är perfekt när man håller på med till exempel krämprodukter och sådär. Och den får väl vara kvar i den anledningen att jag känner att jag behöver en sån. Den här är från Brushworks. Det är en tjock kabuki som inte är supertjock. Den är så, jag tänker att den här vore bra till bronser och så. Och den här kan jag, ingenting från Brushworks kan jag göra mig av med, för att jag ska göra en video om dem tänkte jag så småningom, eller någon typ av recension på några av mina sociala medier. Så oavsett vad jag tycker om alla mina Brushworks borstar, för jag har 3 kit, de kommer få vara kvar, bara så att ni vet. Men annars hade jag kanske gjort mig av med den för att jag inte behöver dem. Sedan kan vi ta alla dessa, vad ska man säga, som är lite mer udda. Ska jag se. Och de här borstarna då. För det första kan vi prata om den här från Make the Make. Det här är alltså Skin Cities borstar. Den här är min nya favoritborste. Jag använder den här mer eller mindre dagligen. Jag har aldrig varit med om så mjuka borstar. De här är cruelty free, det är alltså inga djurhår, men jag kommer inte ihåg vad det var för djur, eller alltså, eller vad det var för material. Men de här är de mjukaste borstarna, wow. Jag fick 4 stycken i pressutskick, här är en till, och här är den sista. Är det någon här som jag skulle plocka bort, så är det den här som heter Sheer Foundation. Men det här är kanske någonting som jag kommer att använda, jag har bara inte gjort det hittills. Återigen samma lite grej som Brushworks borsten. Den här tror jag är jättefin med kräm bronser till exempel. Så de får vara kvar, ett för att de är väldigt väldigt nya, jag har bara haft dem några veckor i min kollektion, och de är extremt mjuka, och jag vill ta reda på det lite så. Men de där 2 kommer jag aldrig att släppa ur mitt sikte någonsin igen. Wow, vilka fina. De här 2 måste jag bara lära mig att använda lite bättre. Så de får vara kvar, men ja, ni förstår ju. Sen är det några här ifrån Morphe som jag inte alls tycker om. Använder egentligen aldrig. Det är Morphe Y8, Y12 och Y2. Inget fel på borstarna, men jag använder dem aldrig. Så they got to go. De här Kicks-borstarna, det här är en buffing brush, som jag inte riktigt förstår hur det här är en buffing brush. Den är helt enkelt inte tät nog. Men jag har använt den mycket ändå, till exempel primer eller annars så. Så att den här kommer få vara kvar. Och det är också återigen, jag har inte haft de här Kicks-borstarna superlänge. Ni kommer se flera sådana as we go. Och kvaliteten är fantastisk. Jag ska bara se till att jag verkligen hittar en användningsområde för den, vilket jag inte riktigt har gjort den för just den här, men ni förstår. Sedan har jag 2 stycken typ-ish stippling brushes. Den här från Real Techniques är gjord för bronzer. Enda produkten som jag tycker om att använda den här med är min Chanel Tande Soleil Chanel, jag kommer inte ihåg vad den heter, men det är ett krämbronsen från Chanel. Och just nu har inte jag en sån i min privata kollektion, utan bara i mitt kit. Så frågan är om jag ska lägga den i mitt kit. Och då är problemet att jag tycker att de här är för breda och bulkiga för mitt makeupartist kit. De tar liksom för mycket plats. Men jag lägger undan den där, för att jag kommer jämföra med kitet efteråt, för att se om det är någonting som jag behöver flytta liksom. Och det här är en stippling brush ifrån märket So Eco, som jag återigen, samma som, oj, ett hårstrå, som Brushworks. De här är jag inte heller redo att göra mig av med, men jag tycker verkligen, de här är superbra. De här fick jag när jag var på Let's Face It i Stockholm.
Och det är verkligen superfin kvalitet. Men jag måste vänta lite till innan jag kan göra en recension så. Och sen det här är ju en av mina favoritborstar från Smashbox. Det vet ni om, den är konstig. Och den här är från Kix. Den här har jag också verkligen tyckt om. Glömt bort lite. Det är ju det man gör då när man har så här mycket borstar. Men väldigt, väldigt fin. Så båda får vara kvar. Men jag tog ändå bort, nu har vi ändå gått igenom två hela kategorier. Och jag har ändå tagit bort ganska många. Så här många tog jag nästan inte bort under hela min förra dietkategori. Sedan har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 borstar som gör ungefär samma sak. Jag kan säga några, det här är min absoluta favorit bronzer brush tror jag. Det är nummer 7 från Kiko, den kommer inte gå någonstans. Sandstones powder vegan använder jag också till bronzer, så fin. Och, nu ska vi se, nu har jag pratat fel. Smashbox sheer, nej vad heter den här? Sheer powder va? Alltså det har försvunnit från den här typ för att jag älskar den här så mycket. Sheer powder, det här är min favoritborste. Om jag bara får använda en enda borste i hela min kollektion typ. Så de går ju ingenstans. Men resten, den här har jag förresten verkligen älskat sista veckorna. Det har ni sett kanske om ni har hängt med på kanalen. Men resten egentligen är ingenting speciellt. Den här var ju jättefin kvalitet från nya Beauty Bay kollektionen och i och för sig kanske jag ska göra en recension eller någon typ av så på Beauty Bay kittet också, så det kanske jag ska ha kvar. Men egentligen de här är Real Techniques, Sigma, Real Techniques och Kix. Kix, den här gillar jag, men den är så hårt packad så att jag tror jag har förut dupletter av alla dessa, men frågan är om de redan ligger i mitt kit. Så jag så. Jag vill bara verkligen poängtera det att borstar är ju ingenting som blir dåligt och ingenting som egentligen tar jättemycket plats. Så den här kommer inte slängas eller ges bort eller säljas, utan jag kommer lägga undan den. Saknar jag en borste och kommer tänka på den eller så här, åh jag behöver fler stora fluffiga borstar, då kommer jag att gå ut och hämta dem innan jag så. Och sen om jag inte har rört några på typ ett halvår, då kommer jag kanske att göra mig av med dem eller ge bort dem typ. Det här är ju då min favoritkategori som ni ser. Jag ser några här direkt som jag kommer ta bort. De här från MAC använder jag aldrig. Den här använder jag väldigt sällan. De är så osmidiga. Alltså wow vad osmidiga. Bästa borsten EU. Det var ju det här vi pratade om med Smashbox. Den här är ju precis likadan som Sheer Powder fast mindre. Älskar dessa. Nu ska vi se. Brushworks kan jag inte göra mig av med. Jag kan egentligen ta alla Brushworks borsten. Den här tycker jag verkligen om. Men de gör jag mig inte av med då på grund av att jag inte har pratat om dem direkt än. De här borde jag ha flera av. De ligger väl på, eller jag har flera av de här. Men de ligger väl på tork tror jag. För som sagt, jag har en hel del som är på tork tyvärr. Men och de får givetvis vara, älskar Linda Hallbergs borstar. Alla såna här borstar i den här kategorin. Nu ska vi se vad jag kan visa. Alla dessa, ni ser ju att de här är väldigt, väldigt lika. De får alltid vara kvar. Jag gör mig sällan av med dessa. Och det är helt enkelt för att det är min favorit. Jag använder dem till highlighter. Jag använder dem till sätta under ögonen. Contour. Alltså så mycket saker. Så de här har jag alltid en hög av. Och jag kan använda till tre olika saker i sminkning. Men jag gillar att ha många sådana. Så de får vara kvar. Oj. Fest. Sedan har jag då lite borstar som jag har älskat. Som ni ser, den här har jag ju älskat skiten ur. Med tanke på att jag har tre stycken. Ni ser också att de här, den här är väl nyast då. Men den här är helt, den är helt vinglig. Men ni ser att de här har ju varit med en stund. De har inte ens texten kvar, alltså för att det är en blush brush. Älskar denna typen utav då. Att den är lite taper, den är ganska flimsig, väldigt väldigt mjuk. De här kommer jag alltid forever ha kvar i min kollektion. Men om en går sönder så kommer jag inte direkt köpa en ny direkt. Men älskar dessa. Sen är det lite då, den här har jag fått nyligen utav Elin, min vän. Och det här är en lite hårdare, det är som en kabuki brush fast liten. Och den här har jag tänkt att använda till concealer under ögonen, men jag har inte testat den för jag har typ glömt bort den. Så den får vara kvar. Sedan är det lite de här då kicksborstarna vi pratade om tidigare. Att de vill jag liksom, har inte haft tillräckligt länge i min kollektion för att ha så. Men den här gillar jag jättemycket, det är som en... det här är jättebra. Vill man ha en mer dov highlighter, vilket jag faktiskt vill ibland, eller helt enkelt bara typ lite blush och så är den här superfin. Och den här är också kanon. Så den får vara kvar. Sen lägger jag bara i de här. Den här är för övrigt Stina. Den här brukar jag använda när jag applicerar face paints. Och det här är en Mud Mask spatula som jag också använder när jag håller på med SFX makeups. De kanske jag borde lägga i den här konstiga högen. Sen har vi lite här då. Älskar, har tre sådana i mitt makeup artist
kidsgrej liksom. Ska vi se här. So Eco, de svarar vi ju då. Stippling brush, den tar vi bort. De här från Amelie Zoe är så jävla bra. Alltså, de får absolut vara kvar. Gillar inte de här från Morphe, den får gå. Snedskuren ifrån Beauty Bay och den här. De får vara kvar eftersom jag inte haft dem så himla länge. Och sedan har jag tre stackare här. Använder aldrig, använder väldigt sällan. Gillar väldigt mycket faktiskt highlighterborste från Kix Beauty. Det var ansiktsborstarna. Det jag sa, ha kvar och göra mig av med. Och det tycker jag är väldigt, väldigt, väldigt bra. Så att det här känns bra. De här hade jag kunnat göra mig av med idag utan att gråta blod. Så himla kul i alla fall. Känns jättebra att ha de här. Jag kommer nog använda de här som är likadana sen krukorna typ. Men yes. Sedan har vi då de här. Och jag kan visa er hur det ser ut. Men jag behöver inte gå igenom varenda här, för det är inte så många som ska bort. Det här är sånt som jag använder till ögonskuggor då. Som ni ser här så är de flesta här, eller om inte alla, typ fluffiga. Och jag vet inte direkt om, om jag ska ta bort någonting, ärligt talat. För att jag tror att jag gillar de här mer eller mindre allihopa. Jag har MAC, Smashbox, Beauty Bay, mycket Sigma, mycket Linda Hallberg. Fast nu ser det ut som att de flesta Linda Hallberg borstarna är i mitt kit. Den här alltså, så jävla bra från Kix Beauty alltså. Shit vad bra borstar de har. Alltså jag tror inte jag kommer ta bort en enda borste ifrån de fluffiga. Det här är en sån här, den här hade jag kunnat ta bort från Brushworks, men jag vill ju recensera dem då. Och den här är inte heller, av alla borstarna från Amelie Zoe kittet som vi fick på Daisy Expo, så är det här den enda borsten som inte jag gillar jättemycket, men jag använder den fortfarande. Så nej, jag tror faktiskt att alla får vara kvar, jag kan inte se en enda som jag inte vill ha kvar. Och sen är det då lite mer allt från detaljborsta. Det är några fluffiga här i med typ som har liksom rymt in. Vad är detta? Den här kan ju få försvinna. Den är inte ens min tror jag. Här ligger min Linda Hallberg eyeliner. Och det är helt enkelt för att jag gillar att ha den stående vid mitt sminkbord så att den ska rinna ner. Alltså jag kan se några små borstar. Jag behöver inte 100 såna här eyelinerborstar. Sånt här har jag dock alltid kvar och lägger i min SFX-låda. För att borstarna, alla borstar mår inte superbra av att jobba med krämskuggor och sånt. Så då brukar de liksom bli lite förstörda. Det är därför en del borstar som är rena inte har en fin färg. Typ den här är spotless. Men jag har förstört hela tippen för att jag använt den i färg som inte försvinner. Men jag kan ta bort en sån. Gud, den här är så bra. Rekommenderar. Det här är Sigmas Angled Liner. Och det är den minsta lilla snedskurna borsten jag någonsin har sett. Men jag tar bort den, en liten sån där. Här har vi en till sån mår, för de är inte så bra. De är så spretiga här uppe. Den får också gå. Jag vet fan alltså. Det här var ju inget bra, men jag var ju duktig på de andra, eller hur? Ja, men jag... Det är inte så länge sedan, jag har inte köpt så mycket nya borstar till ögonen. Den här kan försvinna, det här är en sån här dubbelsidig från Anastasia paletterna. Som i och för sig är väldigt bra, men jag behöver inte min kollektion. Jag tycker det går bra. Jag tänkte bara att jag skulle passa på att visa er bara vad jag har i mitt lilla sånt här brushbelt. Jag tror att många skulle tycka att det var roligt. Vill jag att jag pratar om det här specifikt i videon så gör jag gärna det. Som sagt, här, den här till exempel är jätteren, men den är helt stainad. Så den här borde egentligen inte vara i mitt kit. Jag borde flytta den nu faktiskt. För att det ser inte rent ut. Och jag vill ju givetvis hålla det rent. Här har jag också massa puffar. Jag brukar inte ha så här många i kitet, men jag har, när jag tvättade dem så stack jag ner de här. Det här är alltså borstar och sånt som jag har i mitt kit. Ögonskuggsborstar brukar det vara en hel del till, men som sagt, jag har snott en hel del när jag inte har orkat tvätta. Men det här kan jag göra många människors smink med, bara dessa borstar, så det känns jättebra. Verkligen. Alltså jag vet inte, ni tycker säkert inte att jag var duktig då, men jag tycker ändå att ha rensat ut så här många borstar, det är inte dåligt. Några av de här borstarna har jag i dubbletter, det vet jag, och de, det får jag väl tänka lite på. Jag kanske lägger det direkt här i,
sen för att jag ska låta dem, alltså inte låta det växa. Men för mig känns det väldigt bra att ha de här två borstarna. Smink är ju ändå mitt största intresse och yrke liksom. Så att därför känner jag att det är okej att ha mycket borstar. Vad har ni för favoritborstar? Är det någonting ni tycker att jag saknar i min kollektion? I sådana fall vad? Tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Nästa vecka så kör vi bara massa hudvård. 5 videor måndag till fredag. Hudvård, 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 hudvård och lite mera hudvård. Så tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte bort att ha en fantastisk helg nu. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!